till nu. Okej, kul. Men du måste ta bort den bilden. Den skickas direkt in i skolsystemet. Supersmidigt. Jättesmidigt. Mm. Absolut. Men seriöst, du måste ta bort den bilden. Ah, okej, vill du att jag förklarar det en gång till, fast med strumpdockorna istället? De används ju för sig mest för att få barn att skratta, inte för att försöka förklara saker, för till och med de brukar fatta när jag säger att det är obligatoriskt. Så. Hallå? Där är du! Din bild verkar ha försvunnit av någon märklig anledning, så vi måste ta om den. Det är obligatoriskt. Ja, du fattar.